står vi här efter matchen. Ja. Med Bodo Vetlandas ansvarige tränare. Vi får väl börja och gratulera till segern. Dina intryck av matchen idag? Första perioden kom, är vi bättre än Kungälv tycker jag. Det är som lägger grunden till segern. Får utdelning rätt fort, 2-0. Som sagt, sen i andra tycker jag Kungälv kom in i det och lite, ja, spela igen med oss. Och läge att göra 2-1, men sen så gör vi 3-0 och då får vi lite ro eller lite att gå på där igen. Men sen inför tredje så kommer de ut starkt igen, Kungälv. Men vi kan stå emot bra och spela på resultat. Kändes det någon gång oroligt i laget? Ja, det är det ju när de får sin straff, där står det ju 3-1. Då är det ju lite tycker det blir lite ragga och ett tag där som inte gynnade oss. Men sen är Bergen räddad den och vi lugnade ner oss lite och kunde spela. Ta pucken framåt med nord-syd än i sidled och så där. Hade ni uttalat att ni skulle spela på, när ni fick 3-0, att ni skulle spela på resultatet? Eller nej, det vill man inte, men automatiskt så vet man ju att de måste kliva på och göra det och få fast oss. Vi spelar, får checka fast oss på gånger där, så där var vi illa ute, men bra målvaktsspel och spelade vi ut. Det sägs ju att det svåraste är att leda med 3-0. Ja. Stämmer det? Nej, jag vet inte. Jag leder heller med 3-0 än ligger under med 3-0. Ja. Vi visste att de skulle komma. Ja, om man tar första mötet när ni mötte dem hemma. Var det något som ni hade förberett ert spel inför denna matchen? Tanke på den? Ja, vi har ju inte sett Kungälv vinna, så nu visste man att de hade några duktiga spelare där med Svensson, nummer 7 där som så han försökte vi ligga närmare och ligga på, så han hade vi lite koll på där, så visst, lite har vi lärt oss. Några spelare som du är extra nöjd med i ditt lag idag? Ja, givetvis målvakten och Berggren där som gör det bra. Vad ska vi säga? Sen är det jämnt i lag, tycker jag, en bra arbetsinsats. Då får jag önska lycka till framöver och grattis till 3 poäng. Tack så mycket. Hej.